Ja, då må jag säga hjärtinnerligt och stort välkommen till Bingo Lotto Express denna härliga tisdag. Det är ju den 17 maj, det är Norges nationaldag och detta må vi fira. Och det grövste verkligen. Det är ju majspecial också, så det innebär ju att vi spelar 4 bingospel istället för 3 bara. Så det var ni inte missa. Och får ni då bingo? Ja, då är det ju så att ni har chans på Expressjuliat. Där det är 50 000 svenska kronor som är den högsta vinsten ni kan vinna. Men om ni ska vinna på den, ja, då behöver ni givetvis också ha en bingolott akkurat. Och det är så att varje bingolott kostar 25 kronor och ni kan fortfarande köpa den i, nu säger jag inte den klockan riktigt, men ungefär 1 minut och 45 sekunder till. Nu vrider jag på svenskan igen här och ja, jag bollar väl över helt enkelt här nu, för det är ju en härlig Bingo Lotto Express dag, majspecial, och då har vi som alltid Perra Strandberg på plats. Hej på dig Perra. Hej Fredrik. Hur är läget? Det är bra, trevligt att vara här. Härligt. Mm. Du, jag gick loss på norskan här lite och du har spelat en del i Norge, eller? Jag var ute ganska mycket med Lotta Engbergs orkester på 90-talet och spelade i Norge. På 4-5 städer så varje år faktiskt. Och hur är den norska publiken? Lika bra som den svenska. Ja, men, om inte bättre kanske. Om inte bättre, härligt spännande. Men du har aldrig spelat på 17 maj? Nej, det har jag inte gjort. Det är första gången. Det är första gången idag. Kul. Och på tal om Norge och 17 maj så har vi vid Teknikumspakene, då har vi Mayra Hidalgo. Och Mayra, jag undrar, begriper du min norsk eller är det bara en grekiskan för dig? Jag tycker den är kämpebra. Ja, kämpebra. God. Morsom. Ja, ni är, jag vill bara pula på er båda två. Ja, härligt. Ja, det är härligt. På tal om då 17 maj och Norge och det är häftigt finare. Har ni som tittar någon gång varit i Norge under 17 maj? Skriv gärna det i chatten i sådana fall. Det måste ju vara världens häftigaste nationaldagsfirande. Vi svenskar är väl ganska dåliga på det, för att vara helt ärlig. Men i Norge, där är du från morgon till kväll. Nej, inte varit där, men verkar kul. Ja. Bara 6 juni, ja. Och backstugan har varit där. En härlig upplevelse, säger hon. Ja, men det kan jag tänka mig. Mycket folkdräkter och flaggviftningar. Och hela Karl Johan fylls väl upp, om man är i Oslo då. Nonne var där för 7 år sedan också. Och Arnhu har också varit där, ja. Arnmo däremot har aldrig varit i Norge. Men då hoppas jag att ni får en liten försmak av Norge nu i alla fall under detta lite norska temat som vi kommer att ha här under kvällen. Jag har ju lusekoften på mig just för detta tillfälle. Nu är det dags med ettans bingo. Kvällens första bingospel alltså. Och Per, vad bjuder du oss på? Det blir en norsk, ganska stor melodi i Norge som heter Kärlighetsvisen. Ah. Men i Sverige blev det en hit på 70-talet och 80-talet som heter Ingen är så god som du. Låter ju underbart. Take it away. Ettans bingo, högsta vinsten är 500 kronor. Jag säger stort, stort lycka till. Och vi inleder med Bertil 15, etta femma. Olof 70, 7-0. Ivar 27, 2-7. Bertil 7, en enkel 7. Nej, bingonumren säger vi på svenska. Rätt ska vara rätt. Gustav 57, 5-7. Niklas 37, 3-7. Gustav 56, 5-6. Gustav 54, 5-4. Bertil 6, en enkel 6. Det blir så orättvist mot de andra nordiska länderna om jag bara säger bingonummer på norska. Ivar 17, 1-7. Bertil 12, 1-2. Olof 67, 6-7. Nu börjar hjärtsymbolerna trilla in här. Många som närmar sig bingo. Olof 74, 7-4. Hade varit kul att göra bingonummer på danska i och för sig. Gustav 46, 4-6. Eller Gustav 4-5, 4-5. Ivar 18, 1-8. Niklas 42, 4-2. Och där tar vi kvällens första paus och njuter då av Kärleksvisen. Var det så den hette?
Ja. Ja, härligt, härligt. Passa nu på att kolla igenom era lotter också om hur ni ligger till på dem om ni har fler. Så är det ett perfekt tillfälle nu att se vilken lott ni i så fall ska följa fram till slutet av ettans bingo. Och nu tar vi ettans bingo i mål. Olof 69. Sexa nia. Niklas 39. Trea nia. Niklas 36, 3, 6. Ivar 22, 2, 2. De säger att Lotta har gjort den här på svenska också. Va? De säger att Lotta har gjort den här på svenska också. Ja, det stämmer. Olof, bra. 63, 6, 3. Niklas 31, 3, 1. Olof 68, 6, 8. Och grattis till Pia, Fia och Misa som har fått bingo. Niklas 33, 3, 3. Och där är kvällens första bingospel till ända. Där kom fyran lite sent, Mr. Cellophane, men bra kämpat ändå. Stort grattis till alla er som fick bingo här i kvällens första bingospel. Bra jobbat. Jag tycker vi gör så att vi tar och tittar på några vinnare från ettans bingo. Och då har vi vinnare från Lönsboda, från Märsta och från Vimmerby bland annat. En liten fanfar till er där. Och har ni fått bingo ettans bingo? Ja, då har ni chans på kvällens första extra vinst som är på 500 kronor. Och den tillfaller Xmas från Uppsala. Helt fel årstid att heta så nu. Men jag gillar namnet ändå. Snyggt där. Efter vi har spelat kvällens andra bingo så kommer jag göra ett litet quiz med er. Det kommer nämligen handla om norska ord då. Och det norska och svenska är ju ganska likt, men hur likt är det egentligen? Ja, det är upp till er att bevisa att ni behärskar detta. Men först så sätter vi genast igång med tvåans bingo tycker jag. Och herr Strandberg, vad bjuds på? Givetvis så ska vi ta den norske vinnaren, hon, de som vann 85, Bobby Sox, Ladde Svinge. Nu blir det Ladde Svinge. Ja. Håll i hatten allihopa. Tvåans bingo gasar igång. Högsta vinsten är 1000 kronor. Jag säger stort, stort lycka till. Vi börjar med Niklas 32, 3-2. Bertil 15, 1-5. Gustav 55, 5-5. Gustav 47, 4-7. Bertil 11, 1-1. Ivar 22, 2-2. Bertil 12, 1-2. Ja, är det här den bästa norska Eurovision-låten någonsin? Olof 67, 6-7. Eller är det Fairytale med Ryback? Skriv i chatten vad ni tycker. Niklas 40, 4-0. Olof 64, 6-4. Niklas 44, 4-4. Ja, det verkar vara populär här. Olof 72, 7-2. Gustav 56, 5-6. Olof 61, 6-1. Här svinger där Niklas 41, 4-1. Ivar 29, 2-9. Niklas 43, 4-3. Ivar 25, 2-5. Och nu har även Majra börjat svänga på sina ludna. Ivar 19, 1-9. Niklas 35, 3-5. Olof 62, 6-2. Bertil 5, Menkel 5. Gustav 58, 5-8. Och där tar vi kvällens andra paus.
Nu behöver jag lite hjälp av dig här, Perra. Ja. Bobby Sox, Elisabeth Andreasen. Ja. Och vem var det mer? Heter hon Hanne Kro? Det är lätt bekant, ja. Ja. Tror jag. Ja, ja. Ja, men bra. Jag behöver kolla upp det. Jag köper det. Ja. Har vi fel så rätta oss absolut i chatten. Men jag tror att Perra har koll på detta. Nu fortsätter vi med tvåans bingo. Gustav 50. Femma nollar. Ja, tummen upp kom där, så vi, det ska vara rätt. Olof 65. Sexa femma. Olof 75. Sjua femma. Niklas 42. Fyra tvåa. Niklas 36. Trea sexa. Och hjärtsymboler i alla dess färger. Gustav 52. Femma tvåa. Olof 69. Sexa nio. Borde ju vara i rött, blått och gul. Gustav 49. Fyra nio. Rött, blått och vitt hjärtorna idag. För det hedrar Norge egentligen. Och där gör gånggången för andra gången denna kväll. Vi är halvvägs in i vårat bingospelande. Oj, Mati, Kristoffer och Kitty 54 skrev bingo här på slutet. Kan det varit så att sista numret var ert lyckonummer här? Stort grattis i alla fall alla ni som fick bingo. Och känner jag min gode vän Majra rätt, så hon förberett en liten lista med några av bingovinnarna från tvåans bingo. Då har vi Kickan 46 Filipstad, Kitty 54 Malmö och Anita MRD i Trelleborg. Bra där för södra Sverige vad det verkar som. Det var ju bara några av dem som är bingo här i tvåans bingo. Vi har ju också en extra vinst här på 500 kronor i tvåans bingo. Och den tillfaller Kickan 46 från Filipstad. 500 kronor där utöver din bingovinst rätt in på spelkontot. Och dessa vinster kommer ni komma åt direkt efter det här programmet är avslutat. Härligt. Nu gör vi så att ni tar och stänger ner chatten, för nu ska jag kolla er hur bra ni koll ni har på era norska gloser egentligen. Vi sätter igång på en gång. Första frågan lyder så här. Vad heter banan på norska? Är det... Ska vi se här. Ska vi alldeles strax få fram alternativen. Banan på norska. Ja, har ni någonting att fundera på där än så länge? Ska vi se om vi får fram frågan eller om vi ska köra det manuellt helt enkelt. Vi kör manuellt. Vi kör manuellt, ja. Vad heter banan på norska? Heter det banan eller heter det guleböj? Skriv i chatten här. Jag ser någon har skrivit gul gurka. Det tyckte jag var väldigt bra. Guleböj skriver en hel del här. Sen kommer det lite banan. Det är, ser ut att vara 50-50 om jag skulle chansa här. Rätt svar är faktiskt banan. Guleböj är ju bara någonting vi svenskar har hittat på för att skoja med våra grannar i väst helt enkelt. Där kom frågan, ja precis. Då kan ni få klicka in. Då kan alla klicka på banan nu, så kanske vi för första gången får 100% här. Det hade ju varit snyggt. Vi ska se om den är med oss nu, den här quizmaskinen här. Så se om vi får den. Nej, den verkar ticka om där. Ska vi göra så att vi kör det här quizet manuellt då helt enkelt? Ja, det gör vi. Vi kommer behöva ta det sista resultatet här också för de som har klickat. Men så tar vi de andra frågorna manuellt. Ja, absolut, absolut. Så då väntar vi in resultatet här då. Eller ja, nu går den om igen. Tur att du är här och spelar, Perra. Ja, det är så teknik, det är ju som det är. Ja. Den är inte med oss alltid. Nej, nej, men så är det ju. Så är det. Jag gillar, det är många som fortsätter gissa på Guleböj. Det tycker jag ändå är härligt. Ja. Så det är så laggare. Ja. Ignorera den så tar vi upp chatten istället och så kör vi de andra. Ja, precis. Låt oss ta upp chatten så kommer nästa fråga här då. Vad heter snabel A på norska? Heter det snabel A? Heter det alfakrull? Heter det attentionsmärke? Eller heter det mejlsnurr? Snabel A alltså. Där kom ett snabbt svar. Och det är många som svarar. Det här kunde ni. Det säger jag redan nu. Alla har skrivit samma sak. Jajamensan. Snabel A heter alfakrull. Bra jobbat hörni. Vi gasar på helt enkelt. Och den här tycker jag är bra. Vad heter portfölj på norska? Heter det portfölj? Heter det permkasse? Heter det stresskoffert? Eller heter det business bag? Något av de fyra alltså. Portfölj, permkasse, stresskoffert eller business bag. Permkasse gissar Rara Momoru på där. Business bag. Stresskoffert säger Josse. Business bag och permkasse verkar vara mest populära faktiskt. Då ska jag ta och meddela att rätt svar är faktiskt stresskoffert.
Ja. Det, ni som, om det var någon som tänkte att nej, portfölj heter du. Ja, man kan säga portfölj också. Men när jag slog upp en norsk ordlista, ja, då var det just stresskoffert som jag såg där. Och det tyckte jag var fruktansvärt roligt. Sista frågan här nu. Vad heter grodyngel på norska? Det här är bra. Heter det grodyngel? Heter det grodeban? Heter det rumpnisse? Eller heter det rumpetroll? Oj! Och innan jag ens hann säga rätt svar så hade nog både Misa, Kattiskvisten och Elent skrivit just rumpetroll. Oj. Visst är det ett fantastiskt ord? Alla kunde det. Ja, ja det, nu rasar det in rumpetroll. Ja, riktigt bra jobbat. Rumpetroll är helt rätt svar. Så ska ni ner och fånga yngel i bäcken här i sommar så är det då havremoppa häst är också en klassiker i Råskroken. Nu sätter vi igång med treans bingo här och där är högsta vinsten 2000 kronor. Och Perra, ja. Har du något bra på G här? Ja, faktiskt. Jag tänkte spela Norwegian Wood. Okej. Okay. Det är ju norskt och fint. Ja. Som John Lennon skrev för länge sedan. Ryktet om att han skrev låten när han var hos en norsk kvinna någon natt där. Hon gick till jobbet och han sitter kvar hemma. Vid hennes brasa helt enkelt. Mm-hmm. Det är ena ryktet. Det andra är att Norwegian Wood är slang för hash. Oj! Ja, ja det visste inte jag. Ja, ja, men det är rykten detta, hörrni, bara som vet det. Då kan man lyssna på det här på olika sätt. Jag, jag tänkte smyga in också Eurovision-vinnaren från 95. Den var norsk folkvisa som vann då. Det blir norsk extrem här. Ja. Kul! Nu säger vi stort lycka till i treans bingo. Som vi inleder med Gustav 59. Femma, nia. Olof 62, sexa, tvåa. Ja, vi både tallefjant och sluk här. Bra, ni fortsätter med norska ord. Bertil 15, etta, femma. Niklas 40, fyra, nolla. Ivar 21, tvåa, etta. Olof 63, sexa, trea. Gustav 55, femma, femma. Björn 10, etta, nolla. Niklas 41, fyra, etta. Olof 70, sjua, nolla. Bertil 13, etta, trea. Niklas 31, trea, etta. Niklas 38, trea, åtta. Niklas 33, trea, trea. Hjärtarna trillar på, kul att se. Ivar 24, tvåa, fyra. Niklas 42, fyra, tvåa. Bertil 12, etta, tvåa. Och där tar vi en liten paus till och passar på att njuta av Per Strandberg nu. Vi kanske bara ska vara tysta en stund. Och där tar vi och fortsätter med treans bingo. Bertil 4. En enkel fyra. Ivar 27, tvåa, sjua. Bertil 7, en enkel sjua. Niklas 36, trea, sexa. Bertil 1, en enkel etta. Grattis Susanne. Ivar 25, tvåa, femma. Grattis även till Sivan. Bertil 2, en enkel tvåa. Solen har fått bingo också, grattis. Olof 61, sexa, etta. Ja, nu rasslar det på med bingovinnare här, kul! Och med det så är också kvällens tredje och sista bingospel avslutat. Grattis till Inan och Sibe och Lagren och Andersson och Pettersson och Lundström och jag höll på att säga. Stort grattis till alla er som fick bingo här i treans bingo. Vi tar och tittar på några av vinnarna. Då har vi vinnare från Sundbyberg, från Vislanda och från Torslanda.
Även i treans bingo har vi en extra vinst denna majspecial till ära. 500 kronor. Jojomensan, det är fyra bingospel, Johan. Var inte orolig. 500 kronor extra vinsten här i treans bingo skickar vi till Mats C. från Halmstad. Stort grattis till dig, Mats. 500 kronor i extra vinst, bara sådär. Ja, nu är det alltså då ett bingospel kvar bara. Och vi har fått höra massa härlig norsk musik här, Perra. Mm. Men jag har ju stått och haft den i huvudet hela tiden som jag har saknat. Ja. En liten favorit. Det hade varit tomt om jag inte spelade den idag, 17 maj. Ja, precis. Norges stort sett största hit, export nästan, kan man säga. Take on me, aha. Take on me, aha. När släpptes den? Alltså, det gjordes en version 1984, slog jag upp. Som inte blev en direkt hit då. Men så samma grupp, då spelade de in den 1985 och då small det till på listorna. Mm. Så det finns en version från 84 som låter lite yxigare. Skam den som ger sig, men, enkelt. Ja, men den gav sig inte. Den ska, och de lyckades. Då blir det alltså aha, take on me i fyrans bingo. Och i fyrans bingo är ju högsta vinsten 5000 kronor. Jag säger stort, stort lycka till. Vi inleder med gutten 54. Femma, fyra. Götten 48, 4-8. Olof 64, 6-4. Olof 66, 6-6. Eller Olaf. Ivar 21, 2-1. Niklas 32, 3-2. Götten 59, 5-9. Olof 74, 7-4. Olof 68, 6-8. Bertil 3, en enkel 3-a. Bertil 11, 1-1. Gustav 53, 5-3. Bertil 6, en enkel 6-a. Niklas 36, 3-6-a. Ivar 18, 1-8. Ivar 29, 2-9. Gustav 49, 4-9. Ivar 24, 2-4. Niklas 42, 4-2. Olof 71, 7-1. Gustav 57, 5-7. Gustav 60, 6-0. Och då tar vi kvällens sista paus här. Och jag tänkte, varför inte passa på att ställa en sista Norge-quizfråga här. Du får titta på mig här nu. Vilken norsk tavla föreställer jag nu? Mm. Skriv det i chatten om ni grejar det. Och under tiden ni gör det så tar vi och fortsätter fyrans bingo. Oj, det här kunde ni. Snyggt. Olof 67, 6-7. Edvard Munchs fantastiska målning. Bertil 10, 1-0. Ivar 25, 2-5. Och Arnar har fått bingo. Grattis. Gustav 56, 5-6. Niklas 35, 3-5. Ivar 16, 1-6. Bingo på Anjogos. Stort grattis. Ivar 28, 2-8. Och där gör gånggången för kvällens fjärde och sista bingospel. Mormor Senior, han får bingo där. Och Neir är stolt över att vara norska, och det ska du vara också. Ni är ett fantastiskt land, minst sagt. Stort grattis alla ni som fick bingo här i fyrans bingo. Vi tar och tittar på några av vinnarna här.
Då har vi Mia Lindblom, Gun 70 och Exma som är några av vinnarna här i kvällens fjärde och sista bingospel. Har ni inte fått bingo ikväll, håll för guds skull kvar era lotter och sitt kvar, tänkte jag säga. För att efter vi har snurrat på Express Julia så har vi ju då som extra vinst 1000 kronor som vi lottar ut till den vinnare, oavsett om man har haft en vinst eller nitlott här ikväll. Men innan vi gör något sådant så är det er som har fått bingo vi ska fokusera på. Det har ju blivit dags att snurra på Express Julia. Nu gäller det, skrev solen. Jajamensan, det gör det sannoliken. Högsta vinsten här är ju 50 000 kronor. Så har han inte skrivit att jag ska snurra hårt och Jesper skriver ta i, då gör vi så va? Ja, gör vi. Absolut. Ta i bara. Bra fart på hjulet här idag. Oj, oj, oj. Ja, det där var hårt. Ja, det var hårt. Jag hade nästan hunnit springa till Oslo och tillbaka innan jag stannat här. Det kan ha varit mitt hårdaste snurr någonsin faktiskt. Ja, det var väldigt partidigt. Men är det en bra snurr? Det kommer ju vara oavsett vad. Vad blir det idag? Den stannar på... Oh, det blir 1000 kronor! Det blir 1000 kronor. Smet förbi 500 igen. 1000 kronor blir det. Och vem skickar vi ut den här 1000-lappen till då? Jo, kvällens 1000 kronors vinst i Express Julia går till Agis 61 ifrån Heberg! Stort grattis där, Agis. Härligt. Konfetti och allt annat. Bra, bra jobbat där, Agis. Men det är ju inte den sista 1000 kronorna vi har att låta ut ikväll, utan vi har ju faktiskt också vår extra vinst. Och även den är på 1000 kronor. Och vem får bonusvinsten? Den går till Hjärta 14 från Västerås. Stort grattis till dig. 1000 kronor där också. Perfekt när man köpt en lott för 25 kronor och så bara rullade in såna härliga vinster. Det är ju helt underbart. Och en underbar kväll har vi haft också, ja, minst sagt. Bra jobbat Majra. Härligt. Och Perra, det här har ju varit supermysigt. Ja. Vi har inte sjungit på den norska nationalsången någonting. Har du tänkt på det? Nej. Kan vi börja på den? Ja, vi kan lite. Ja, ja, vi provar. Ja, vi älskar detta lande. La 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 la. Det är ungefär så mycket vi kan. Ja, det tyckte jag var bra. Det var väldigt fint. Härligt. Imorgon klockan 19.00, då är Perra här igen. Men då är det Annika Svensson som står här och har det bra istället med er. Och då är det önskelåtar på menyn, så det vill ni absolut inte missa. Nu önskar jag er alla en ljuvlig 17 maj. Tack för att ni är med och spelar. Allt överskott går ju oavkortat till Svenskt Föreningsliv. Och jag säger så de säger i Skam. Ha det, ha det! Hej då! Hej då! Hej då!